Perfekt, det där var ett inhopp som inte duga. Ja, det var härligt att få sätta dit den. Det är klart vi ligger under i paus och så tänker vi att vi successivt ska försöka komma ikapp och kvittera. Och det gick ju fort. Då trodde man väl att vi skulle få lite mer momentum och få bygga ett bättre tryck än vad vi kanske gjorde. Även om jag tycker vi har mycket boll och sådär så skapar vi väl inte tillräckligt mycket ändå. Det är knappt 50 sekunder in i andra halvlek till mål. Har du gjort, var det snabbast någonsin? Ja, kanske. Jag vet faktiskt inte. Men det var ju en perfekt start på andra halvlek och perfekt för mig som precis hoppade in och få lite självförtroende direkt. Så det var synd att vi inte kunde utnyttja det mer. Ja, det var en oerhört lång paus. Vad sa ni den till att börja med? Ja, nej. Vad sa vi? Att vi inte skulle tappa fokus. Det är klart det är lite frustrerande att få... Man är taggad på att hoppa in för min del och de andra har blivit lite kallare kanske än vad man är van. Men det är bara att hålla fokus och försöka och inte tappa huvudet utan vara kyliga där och jobba vidare. Fokus och vara kyliga, det var ändå rätt grinigt på plan. Vad säger du om stämningen? Ja, tycker du det? Jag tyckte inte det var något speciellt. Så det är klart det är mycket närkamper och sådär. Jag tycker Blåvitt ligger ganska lågt och försvarar sig väl och skickar ganska mycket långt också. Så det liksom bjuder in till ganska mycket kamp. Och på slutet så byter vi in Jalal och har väl två forwards där uppe och vi börjar lyfta lite mer också. Så det är klart två lag som vill gå för segern och det är fotboll vi spelar så det är klart det är lite kamp. Ni är väldigt nära ett segermål i slutet. Ja, jag nickade väl mitt på, men hade vi haft lite flyt där med någon retur och hade gått till våran gubbe och sen Johan som försöker passa någon. Ja, det känns som att den är nära några gånger där.